Hej och välkomna till vårt seminarium. Vi ska berätta för er vad vi på Exalt, Aptil och Aruba kan göra för att ni ska kunna säkra era nätverk för framtiden. Vi har en timme på oss där vi kommer att ta er igenom en resa på våra olika erbjudanden mot marknaden. Där vi kommer börja med att prata lite för oss på Exalt, där vi pratar lite grann om vilka frågeställningar våra kunder ställer till oss, vilka krav de ställer på oss, vad är det för någonting som de undrar över i dagsläget. Sen ska vi försöka prata om det här med hur säkrar vi oss för GDPR så vi är kompatibla med alla lagar som gäller för nuläget. Och till slut ska vi lyssna på vilken typ av hårdvara och vad händer inom hårdvaru marknaden, och då har vi Aruba som pratar kring det. Det finns en Q&A-funktion i presentationen som ni kan använda för att ställa frågor. Vi kommer samla alla frågor till slutet av presentationen och besvara dem då. Jag heter Magnus Jensen. Jag kommer från ett företag som heter Exalt. Vi finns i Stockholm. Exalt är en systemintegratör som fokuserar på nätverk och kommunikation. Vi har byggt upp ett företag under 20 år för att kunna möta marknadens behov. Vi är specialiserade och nischade på nätverkskommunikation och datakommunikation. Och vi gör allting inom det här området. Det som är vår styrka är att vi har våra medarbetare. Våra medarbetare har jobbat med oss under en väldigt lång tid. Och vi har en företagskultur som gör att vi ska alltid se till att vi löser problemet innan vi lämnar platsen. Det är viktigt. Och gör vi detta på rätt sätt, då säkerställer vi säkrare affärer för er som kund. Vi har delat upp vårt företag inom två delar relaterat till det här. Vi har en del som håller på med strukturerade fastighetsnät, där vi hjälper fastighetsägare, vi hjälper operatörer att dra in näten in i fastigheterna och se till att kablage och utrustning kommer på rätt plats. Vi har en annan del inom verksamheten som jobbar med nätverksteknik och säkerhet. Där driftar vi många kunders plattformar via vår nätverksövervakningscentral. Och vi säljer också utrustning och mjukvara som vi integrerar med i er verksamhet. Våra tjänster är att vi fokuserar på nät utan tråd, alltså wifi-installationer, både med hård- och mjukvara. Vi kan installera annan typ av aktiv nätverksutrustning, såsom brandväggar, switchar, routers, sätta upp kommunikationslösningar. Vi jobbar med väldigt många kunder just i momentet när man vill gå från ett vanligt kontorsyta till ett aktivitetsbaserat kontor. Så säkerställer vi då att man kan få tillgång till nätverket och att nätverket blir tillgängligt i alla kontorets olika platser med rätt bandbredd och rätt funktionalitet. Vi jobbar mycket med säker drift som säkerställer att man inte får några intrångsförsök, att när man väl har satt upp nätverket att ingen annan är på det nätverket som man inte vill ha där. Vi har en nischkompetens där vi jobbar med optimering av operatörers nät. Så vi ser till att de här fibernäten levererar maximal prestanda. Och det gör vi genom XVDN-teknik. Annars kan vi hjälpa till inom allt kring nätverk, kommunikation och säkerhet. Hoppar över lite grann på dagens område, så ska vi prata lite grann om vad våra kunder ställer för frågor till oss. Vi får in mycket frågor. De här frågorna är de vanligaste frågorna vi har när vi är ute och pratar med våra kunder. Ofta så börjar diskussionen kring någon form av tillgänglighetsdiskussion. Hur kan vi se till att vårt nät blir tillgängligt i hela vår lokal? Det här är det vi
upptäcker att det är den vanligt ställda frågan. Och så kan det vara lite funktionalitetsproblematik. Det kan också vara uppgraderingsproblematik som man står inför. Och hur ska man säkerställa att man har rätt budget för framtiden för de här investeringarna? När i tiden ska man uppgradera sina nät, uppdatera sina nät? En annan fråga är hur aktiv ska man vara i sin övervakning av näten? Och ska man äga eller ska man hyra sin utrustning? Och vi har kokat ner det här till tre huvudsakliga utmaningar. Den första är feluppsatta nät. Ofta är det så att man beställer en trådlös accesspunkt in till sitt kontor. Någon person på kontoret sätter upp den, man fyller i de här förutbestämda parametrarna och så går man igång med den. Det här innebär inte att man får ut maximal prestanda ifrån utrustningen. Det kan vara också problematik med olika versioner av mjukvaran som finns i accesspunkten och liknande. Här är ett väldigt vanligt problem som gör att man inte får ut maximal prestanda. Nästa bit som vi märker när vi kommer ut, det är det här med bandbredd. Att man inte har dimensionerat bandbredden in till kontoret för att leverera den kvalitet av tjänst som man vill göra på sin arbetsplats. Den tredje biten som vi pratar väldigt mycket om är oskyddade nätverk. Hur sätter man upp, hur administrerar man säkerheten kring nätverk? Och det är därför vi samarbetar väldigt nära med Aptilo som har en väldigt bra lösning på det här med uppsatta nät. En annan vanlig fråga är ju, och vad vi märker för våra kunder är att väldigt många vill ju inte äga nätverken själva. Man är van att köpa olika saker och ting som antingen en finansieringslösning eller också som en hyrlösning. Vi erbjuder ju marknaden både möjligheten till att bygga en arkitektur och en design som ni kan installera här på er arbetsplats och drifta er själva. Men vi kan också hyra ut utrustning till er där ni får en fast månadskostnad för ert nätverk. Det här kan vara allting från den trådlösa accesspunkten till hela vanlänken och säkerheten emellan vanlänken. Och det här var min del av presentationen. Nu ska jag lämna över till en kollega från Aptilo som heter Johan Terve. Och Johan ska ta oss igenom Aptilos produkter och vad man med Aptilo kan göra för att säkerställa att man har sina nät uppsatta för GDPR och rätt drift. Okej, då ska vi se. Vi ska fixa logistiken med presentationen här, bara byta presentation. Mitt namn är Johan Terve och jag är marknadschef på Aptilo Networks. Aptilo är, och idag ska jag då adressera det här med GDPR och personlig integritet och varför det är viktigt. Aptilo är lite utav en doldis. Vi är ett svenskt mjukvarubolag men inte särskilt kända i Sverige, för vi jobbar ofta behind the scenes så att säga. Vi är världens nummer ett när det gäller system för att hantera storskaliga publika wifi-tjänster. Varje dag så har vi över 200 miljoner unika användare som blir inloggade till en wifi-tjänst världen över på vårt system. Vi finns i 75 länder med installationer. Vi har över 100 stora operatörs deployments ute i världen. Här i Sverige så har ni någonsin varit uppkopplade på Telias wifi-tjänst så är det vi som ligger bakom den. Har ni varit uppkopplade på någon av Swedavias flygplatser så är det vi också som ligger bakom den. Och man kan väl säga som så att jag tror vi kan ha ett inofficiellt världsrekord i uptime, för vi har en driftad mjukvaru eller en cloudbaserad tjänst på Swedavia.
De har 40 miljoner när varje år och är igång dygnet runt. Och tjänsten har enligt dem aldrig varit nere under 12 års tid. Om man tittar på Wi-Fi så är det idag mer ett verktyg för marknadsföring än någonting annat. När vi började 2001 så var vår mission att blocka användaren så man kunde ta betalt för Wi-Fi. Den där loginportalen finns fortfarande där idag. Men som ni vet så är ju de flesta Wi-Fi-tjänster idag gratis. Så nu handlar det mer om att få insikter, interagera med användarna och marknadsföra och tjäna pengar på indirekta sätt. Så det handlar om att få analytics utav användarna, om användarna. Det handlar om att interagera med dem på olika sätt via en loginportal eller via ett sms eller en app. Interagera med dem via e-mail eller e-post när de inte är på plats längre. Och som sagt var, tjäna pengar indirekt. Så det har blivit ett paradigmskifte kan man säga under de här senaste åren på vad Wi-Fi egentligen innebär och används till. Sen har vi det här med privacy eller personlig integritet. Alla vi känner ju till den gamla sanningen att om du konsumerar en tjänst som är gratis, typ Wi-Fi då, så är du själv produkten. Och det är ju helt okej om så länge man är transparent om det och berättar om vad man ska använda informationen till. Facebook Cambridge Analytica är väl ett utmärkt exempel på där man inte var transparent och vilken skandal det har blivit. Och i kölvattnen av det så har ju användarna blivit mer och mer känsliga för sin personliga integritet. Så det gäller att vinna användarnas förtroende. Det är helt affärskritiskt. Och man kan väl säga att organisationer idag är pressade från två håll. Dels så har vi lagen där, GDPR. Och dels så har vi att användarna är allt mer vaksamma kring det här med personlig integritet. Och det är som en våt trasa som pressas, som jag symboliserar här. Och vad landar det ner på? Jo, det landar ju ner på IT-avdelningen till slut att ta hand om det här. Och det kan ha sina utmaningar. Så guest wifi kan vara svettigt att hantera. Och det har vi tagit fasta på med våran cloud-tjänst som vi har här i Norden och i USA. Där vi använder vår egen plattform för att leverera guest wifi-lösningar som en cloud-tjänst. Där man lägger det ovanpå vilken infrastruktur som helst. Alla kända som Aruba, Cisco Meraki, Ruckus har vi support för. Och som en IT-chef här som ska hantera en guest wifi-lösning över flera områden så kan det finnas ganska stora utmaningar. Mycket som faller på hans bord och som ni ser IT-chefens ansiktsuttryck här så kan det bli väldigt, väldigt svettigt. Och vår ambition med våran cloud-lösning är att ta bort det där svettet från IT-chefen och distribuera ut så mycket som möjligt utav administrationen av guest wifi-lösningen ut i organisationen. Och det innebär att man måste ha en administration som vem som helst kan hantera. En lokal receptionist på ett kontor måste ha möjlighet att kunna själv uppdatera loginportalen med ett välkomstmeddelande eller annat som behövs för en gäst som kommer och så vidare. Så vi har en hierarki av sajter där man då på ett hierarkiskt sätt kan administrera saker som portalutseende, man kan hantera sessioner. Man kan hantera det här med samtycke enligt GDPR på vad det är för data man sparar och vad man använder det till. Jag kommer återkomma till det. Man kan titta på sin egen analytics nere på ett visst kontor och sen aggregerat uppåt. Och man kan göra olika marknadsföringsbitar med
banners och så vidare, pop-up annonser på portalen, skicka sms automatiskt till användarna när de kommer eller skicka ett e-mail till dem. Och det här har vi gjort som sagt på ett hierarkiskt sätt, vilket är ganska smart på det sättet att som ni ser här så kan man ha en inställning för Stockholm och sen så låter man det ärva ner i alla zoner som ligger under Stockholm. Så det ärvs från en högre nivå och neråt. Men om man vill ha en speciell inställning på en lokal zon som i det här fallet i Malmö med zonerna längst ner där så kan man också ha det. Och när som helst kan man ändra de här inställningarna och då ärvs inställningarna neråt i trädet på det här viset. Och på det sättet får man ett väldigt rationellt och enkelt sätt att administrera sin wifi-tjänst. Men låt oss prata mer om, det var lite smygreklam för vår cloud-lösning, men låt oss prata lite mer om då dagens ämne, samtycke och personlig integritet. Vad betraktas som en personuppgift? Ja, självklara saker som personnummer, namn och så vidare är ju en personuppgift och inspelade saker. Men också en IP-adress anses som personuppgift. Och tvärtom mot vad många tror så är det faktiskt så att MAC-adressen, den unika adressen på deviceet som egentligen bara kopplat till deviceet, är också att betraktas i Sverige som en personuppgift. Och vad det innebär det är att om ni har en enkel wifi-lösning där man bara måste klicka för att komma in utan att ge ifrån sig någon information. Om ni har en sån här kom ihåg mig-funktion som är väldigt vanligt. Eftersom om man tappar tillfälligt accessen till wifi-nätet så vill man ju inte att användaren ska behöva klicka igen eller logga in igen. Använder man ofta MAC-adressen för detta. Och det innebär att även om man har en sån enkel tjänst där man egentligen inte samlar någon personlig information så är man ändå föremål under GDPR-lagen genom att man sparar MAC-adressen. Så vad är GDPR då? Lite snabbt om det. Jag tror de flesta av er känner till det, men lite repetition kan alltid vara bra. European Union General Data Protection Regulation står GDPR för. Och den är tänkt att harmonisera lagar kring personlig integritet över hela Europa. Den står över alla lokala lagar i medlemsländerna. Så man kan ha strängare lagar i Sverige till exempel, vilket man har då där man tolkar MAC-adressen som personlig information. Men man kan inte ha mindre stränga lagar. Det har funnits sedan 2016, det är inte alla som känner till det, men det är först förra året i maj som det blev riktigt, riktigt i ropet eftersom att då införde man höga böter. Och de kan vara det högsta av 20 miljoner euro i värsta fall eller 4% av årsomsättningen. Och jag börjar misstänka att EU kanske använder det här lite för att dryga ut sin budget eftersom nu attackerar man ju såklart med viss rätt Google och Facebook och andra. Och 4% av Googles årsomsättning, ni kan själva räkna ut att det är väldigt, väldigt mycket pengar. Så enligt GDPR så har varje person rätt till att godkänna hantering och lagring av sina egna personuppgifter. Transparent få se exakt vad man har lagrat för personuppgifter. Kunna rätta personuppgifterna och faktiskt också kunna få dem ut i digitalt format. Och tanken där är ju egentligen att man ska kunna föra över sina personuppgifter till en ny leverantör till exempel. Och det viktigaste av allt egentligen, att kunna bli glömd, att få all data om sig borttagen. Och det kan låta enkelt, men om ni tänker på en wifi-tjänst här med alla loggar som finns, alla backupper som finns, så är det inte helt enkelt att få till. Vi har då... om man tittar på då samtycken, att inhämta samtycken. Hittills, innan GDPR, så var det ju ganska vagt där med samtycken. Ni har alla sett den här
terms and conditions, länken längst ner i loginsidan. Och hur många har klickat på den? Jag menar, jag jobbar i branschen, jag har nästan aldrig klickat på den själv. Så att det var ju det som EU ville åtgärda. Och nu så måste man ge sitt uttryckliga samtycke. Allting som har med personliga uppgifter, personuppgifter att göra, måste man väldigt tydligt säga, är det okej att jag sparar nu din mailadress, för jag tänker använda den för att marknadsföra mig mot dig efteråt. Man måste vara precis så tydlig. Man får inte vara luddig som man var tidigare och gömma det här, utan det måste vara väldigt tydligt. Och vi har löst det på Aptilo med en sån här som vi kallar smart consent pop-up, som jag kommer att komma till lite senare, där det står väldigt tydligt och sen kan man läsa, fälla ner och läsa lite mer information under till. Sen är det en annan sak också. Alla samtycken måste vara väldigt medvetna. Så man får till exempel inte längre ha ett förinkryssat fält som säger jag tillåter att ni skickar mig nyhetsbrev. Det får man inte ha. Utan man måste speciellt kryssa i att man vill ha ett nyhetsbrev, till exempel. Och varför använder vi då smart pop-ups för våra samtycken? Jo, det är för att olika login-metoder behöver ju ha olika samtycken. Och då vill vi frikoppla det från login-portalen och ha det i en som vi kallar smart pop-up. Så att, och vi tror också att det ökar registreringsfrekvensen väldigt mycket, eftersom om man har det från början i loginportalen så kan det avskräcka från att registrera sig. Men om den kommer upp först när man har registrerat sig som en extra pop-up, så ökar det registreringsfrekvensen. Och det är också mer sannolikhet att den läses. Och som jag sa, ingen inverkan på portaldesign, vilket är en enorm fördel naturligtvis. Så rätt samtycke poppar in för rätt loginmetod. Om man loggar in med Facebook så kommer den här får jag hämta din publika profil upp. Inte annars. Så bara det som gäller för loginmetoden kommer upp. Och sen är det också viktigt att ha versionshantering av det här naturligtvis. Det är väldigt viktigt. För att samtycken kan förändras över tid, och då när användaren kommer tillbaka så måste de få en chans att titta på de nya samtyckena och godkänna dem. Sen har vi det här med radiosäkerhet. Det är också väldigt viktigt för GDPR. För vad hjälper det om du har en GDPR-säkrad tjänst om en hacker kan lyssna över ett öppet SSID? Alltså, i ett öppet SSID idag så går ju all information i klartext i luften, och även en ganska medioker hacker kan ganska enkelt lyssna in till den informationen. Och där strömmar ju massa med personuppgifter, och vad hjälper det då om man har säkrat i bakänden om man inte har det i radionätet? Så vi tycker ju att om man är riktigt seriös kring det här så ska man egentligen ha en krypterad kommunikation. Nämligen använda sig av hotspot 2.0 eller som den detaljen 802.1x SSID, där informationen är krypterad. Och då är det ju så här att om vi tittar på alla våra kunder så är det en bråkdel idag egentligen som använder sig av krypterad kommunikation. Det är den där lilla röda pluppen. Det kanske är en fjärdedel eller något. Och varför är det så då? Jo, det är svårt att provisionera enheter i en publiknät för det här. Och man vill också inte att användarna bara ska flyga på nätet automatiskt. Man vill ha den här login-sidan för att kunna marknadsföra sig mot användarna. Båda de här utmaningarna har vi faktiskt ett svar på. Och jag tänker lite snabbt gå igenom översiktligt vad vi gör med detta. Vi underlättar registrering på ett säkert SSID genom att användaren först får gå på ett öppet SSID och där ange sitt mobil eller e-post när man registrerar sig. Och det här är en engångsregistrering som användaren gör, bara en gång. Sen skickar vi ett SMS eller ett e-postmeddelande till användaren och ber dem
att logga in på det byta till det säkraste sidan, till exempel guest1x, och logga in med ett visst användarnamn som de får ett lösenord. Då får användaren själv då byta till det SSID:et och logga in. Och sen kommer de från och med då och all framtid framåt bara automatiskt flyga på det här säkra SSID:et istället. Så det är ett sätt vi gör det på. Och det här är något som för er som lite mer tekniskt bevandrare, det kallas för EFTTLS, den här, där man har en säker certifikat i serversidan men inte behöver ha ett certifikat i själva klienten, utan där sätts en krypterad tunnel upp där användaren loggar in med användarnamn och lösenord. Och sen kommer deviceet själv ihåg det här för all framtid sen. Men det är fortfarande möjligt att marknadsföra sig då, trots att man sen inte har en loginportal. För man kan skicka ett sms eller ett e-postmeddelande till användarna när de kommer tillbaka till platsen. Sen har vi det här med att det finns en viss konflikt faktiskt när det gäller GDPR och det här med en annan sida av det hela. Det kommer ju i ett lagförslag med en ny datalagringslag. Och det är tänkt för brottsbekämpande myndigheter. Den är ute på remiss just nu och kan bli lag från 1 oktober. Och vad det innebär det är att man, om man har en publik tjänst som man ofta har då med ett gäst-wifi-nät, så kräver det att man lagrar vissa personuppgifter som IP, MAC-adress, så att man ska kunna spåra sen vad användaren har haft för sig efteråt om polisen eller Säpo eller någon vill få ut den informationen. Och det blir ju lite intressant, för att då, även om man inte hade tänkt att spara någon form av personuppgifter, så helt plötsligt så måste man göra det. Och då är ju kravet på en GDPR-säkrad plattform ännu viktigare. Till slut lite bara om våran support för GDPR. Såklart så är våran plattform och även våran molntjänst då helt säkrad plattformsmässigt för GDPR på olika sätt. Vi har också hantering av samtycke och persondata. Där en kundtjänst kan gå in och ändra datat, ta bort datat och så vidare. Vi ser till att vi bara sparar information i max 30 dagar, sen avanonymiseras den och för analyticsändamål, men ingen persondata finns kvar, sådana saker. Vi hanterar också användarens samtycken på ett väldigt bra sätt, där man också kan versionshantera de här samtyckena. Och viktigast av allt egentligen, vi kan lägga det här arbetet ut på användarna. Det är bra ur flera synpunkter. Dels avlastar det era organisation, men också så ger det en användare fullständig känsla av transparens. Jag kan gå in och se exakt vad ni har lagrat om mig. Jag kan gå in och ändra samtycken. Nu vill jag inte längre ha e-mail från den här aktören. Då bara jag klicka bort det. Jag kan trycka på en knapp, glöm mig, och så försvinner all min persondata för all framtid i systemet. Och vi är lite stolta. Vi har vunnit det här awardet och ett annat award för den här lösningen internationellt. Och faktum är, det är inte bara i Europa det här är aktuellt, utan det här blir ett hetare och hetare ämne även i alla våra internationella marknader. Det var lite kort om mig, eller inte om mig, utan om Aptil och våra lösningar. Så nu släpper vi fram nästa talare. Tack så mycket. Mitt namn är Anton Järjestedt. Jag kommer ifrån TechData som ni ser i bild. Och jag är Aruba-specialist på TechData. Idag så ska vi prata lite om framtidens uppkoppling. Vi kommer prata om nya kommande Wi-Fi 6 och lite annat spännande. Så vi drar igång. Framtidens uppkoppling, okej. Som vi alla vet så idag går alla omkring med en mobiltelefon eller en iPad eller har någon typ av device med sig hela tiden.
Vi alla känner igen de här gamnackarna på tunnelbanan. De är överallt och det kommer vi inte undan. Och det är egentligen oundvikligt med tanke på vart vi befinner oss idag, vilket digitalt stadie vi är i. Och redan nästa år så kommer vi ha 50 miljarder devices worldwide uppkopplade mot nätet. Vi kommer att ha nästan 7 devices per person 2020. Och att prata om en sån här massiv siffra som dag och natt är uppkopplad mot mjukvara, hårdvara, moln. Det betyder ju också att vi måste ha en otrolig kapacitet. Det är en otrolig kapacitet som krävs för att det här ska fungera. Och det gäller ju hela världen. Våra banker, vår sjukvård, vår säkerhet, alla de här olika faktorerna, även vi personer, är beroende av att ha 100% funktionella nät. Annars fungerar inte det läget som vi har i världen idag. Och ni kan ju tänka er själva när ni inte har tillgång till internet. Man blir ju helt låst, man känner sig helt låst. Jag kan inte jobba remote, jag kan inte jobba hemma. Jag kan inte söka på den här häftiga solresan som jag ska göra i sommar. Jag kan inte gå in och gilla matbilder på Instagram som är väldigt populärt idag. Och det här i slutändan gör ju att vi är otroligt beroende av en fungerande infrastruktur. Och för alla i slutändan litar ju ändå på att internet och vår infrastruktur ska helt enkelt bara fungera. Det är där vi är idag. Vi räknar med att det helt enkelt bara ska fungera. Och hur gör vi det då? Hur ser vi till så att vi faktiskt är up and running? Jo, Wi-Fi 6 eller 802.11ax som det så fint heter. Lite enklare att prata om Wi-Fi 6. Det vi kommer gå igenom här nu är vad som är nytt och varför behövs Wi-Fi 6. Vem behöver det specifikt och varför? Och är då 802.11ac som är dagens internetstandard, är den inte längre tillräcklig? Så här, det man får med det nya Wi-Fi, Wi-Fi 6, är upp till 4 gånger bättre användarupplevelse för användaren. Varför man säger att man kan uppnå det är för att den här nya standarden ger strömmar på både 2.4 GHz och 5 GHz. Så om jag i det här rummet jag befinner mig i idag sitter och har inga hinder, då har jag inga som helst problem att rulla på 5 GHz-bandet och få en väldigt bra ström av internet. Jag märker ingenting som interfererar med det. Om jag sen kliver utanför dörren så kan nu då den här standarden känna av att nej, vet du vad? Nu märker jag att jag får inte igenom datan på 5 GHz-bandet. Vi knappar över direkt till 2.4. Utan att du själv märker någon skillnad så har du lika stabilt och säkert internet för det. Och det här förenklar verkligen att man kan röra sig på öppna ytor. Man kan flytta sig från ena platsen till den andra utan några som helst problem. Och något annat som är väldigt häftigt är att man kan förvänta sig upp till 40% snabbare nätverk på sin device. Och det kan ju vara väldigt viktigt. Kanske inte så viktigt om du ska göra Instagrammandet, men om du arbetar idag med mycket data, du sitter på datorn och klienter hela dagar och kräver att det ska gå fort. Våra kunder kräver det. Våra klienter kräver det. Och framförallt vi som bolag kräver det. Det ska hända grejer direkt. Då kan man förvänta sig att 40% gånger bättre nätverk. Inte 40% gånger, utan 40% snabbare nätverk. Förlåt mig. Så här, upp till fyra gånger bättre effektivitet. Och det är lätt för mig att stå här och säga att ja, men det kommer vara 4 gånger mer effektivt. Men varför man utlovar det är för att den här nya nätverksstandarden fungerar så smart så att om vi sitter i ett rum med många människor och har en presentation som vi eventuellt skulle kunna ha idag framför mycket mer människor i rummet, så fungerar det på det här viset att idag om alla sitter med en device så strömmar datan öppet. Och alla som vill upp och skjuta in i den här kanalen som går kommer att interfera med varandra. Och om jag ska skicka iväg ett paket eller ett mejl eller vad det nu kan vara, så märker den av den här då strömdatan att nej, du får vänta lite. För nu är det någon annan som skickar någonting i den här kanalen. Och det kanske inte är märkbart i alla lägen, men vi vill ju undvika det här så gott vi kan.
Så det som händer med 11AX då är att nu fungerar det på det här viset att vi skickar ut individuella strömmar till alla devices. Och det har man gjort på ett smart sätt med att man märker ut varje ström med en färgkod. Upp till 30 stycken. Så att varje person i rummet får sin kod, sin färg. Så att du utan att någon annan drar i din kod, i din färg, så kan du skicka all paket, all data du vill. För att den är markerad med exempelvis blå. Och din ström är blå. Den kommer inte röra den röda strömmen. Eller den gula strömmen. Vi har allting individuellt. Och det här är superhäftigt. För vi behöver inte alls oroa oss för vad de andra i rummet gör. Eller i byggnaden. Och sen har vi en sak till. Och det är det här att wifi och uppkoppling drar så otroligt mycket ström. Åtminstone så är det så för mig. Sitter jag med mobilen eller med min dator eller en klient överlag, så drar det ström hela tiden för att man sitter och jobbar. Och till slut så, puff, så är det borta. Det som man har uppfunnit nu, det är något som kallas för sleep schedule. När du lägger din mobil eller padda eller vad det nu är på bordet, och det är ingenting som sker, du gör ingenting mer än, och du får inga uppdateringar från Sportbladet eller vad det nu kan vara, så lägger den dig i en sleep mode. Det betyder att du kommer inte att dra ström hela tiden, för du kommer inte vara uppkopplad lika hårt på samma sätt. Och det här innebär att man kan få upp till 6 gånger längre batteritid, och inte på devicen, utan det kommer dra då 6 gånger mindre i den benämningen vad som hade dragits annars, om du konstant är uppkopplad mot nätverket. Så, och vilka behöver det här då? Jo, företag som har väldigt många anställda gör ju väldigt mycket nytta för. Att man kan dela upp i olika färgströmmar, man har bättre kapacitet i nätet och det blir helt enkelt enklare för fler människor att befinna sig på samma plats. Och man märker inte av att nätet blir långsamt. Lika enkelt. Eller så kan det vara tvärtom, att man är på en mindre yta med färre anställda, men att man kanske delar på ett lite mindre nät. Man kanske har en accesspunkt. Och då är det här lika väl att nyttja då. Eftersom att du har individuell delat nätverk. Så du behöver inte interfera med varandra, det vi var inne på tidigare. Och så här, nu alla andra som sitter och tänker, okej, men jag har ju faktiskt bara 11AC, jag har inte Wi-Fi 6, jag har inte de prylarna. Nej, det gör ingenting heller. Wi-Fi 5 kan vi då kalla det, är fortfarande väldigt, väldigt bra. Och det är den standarden vi sitter på idag, och det är inte många som klagar över det egentligen. Det som händer är att det har hänt väldigt mycket sedan 2014 med 11AC. Och någonstans i tiden blir det oundvikligt. Det fungerar precis som mobiltelefoner idag. Någon gång så kommer den nya versionen. Oundvikligt som jag sa. Och man behöver inte gripas av panik eller bli stressad för det. Vi kommer lång tid supportera 11AC. Det kommer inte att försvinna på fläcken. Men det man ska ha i åtanke när man pratar om 11AX, det här Wi-Fi 6 då, är att någonstans i framtiden så kan det komma till ett läge att nu måste jag faktiskt byta och uppgradera alltihopa för att bli kompatibel till 100% med Wi-Fi 6. Det är det enda man behöver ha i åtanke idag. Vi ska gå vidare från det. Någonting som kommer, eller rättare sagt har kommit redan, är Wi-Fi 6 accesspunkter från Aruba. Och då har vi något som heter 500-serien. 510, 530 och 550. De här fungerar ju lika väl som många andra av våra accesspunkter vi har idag. De har instant managering, de skapar kluster. Du kan jobba i cloud-managering med de här, med Aruba Central. Du kan till och med jobba med kontroller eller hoppa från kontroller till cloud-managering. Och det här är väldigt viktigt att veta, att man kan göra det här bytet, för det innebär också att man verkligen tar nytta av allting som Aruba OS 8 har att erbjuda. Att du kan göra bytet, man kan koppla mellan, man kan hoppa mellan cloud och kontroller. Och skillnaden vi har idag på de här accesspunkterna, det är som med många andra lanserade accesspunkter, ju högre man väljer, desto mer tryck och kräm och fler människor kan befinna sig på samma accesspunkt samtidigt. Lite kort om vad för hårdvara som finns då kopplat till Wi-Fi 6. Mer komma skall, det vill jag utlova.
Så här då, när vi pratar om wifi, vi pratar om att vi förflyttar oss, att alla har devices idag. Finns det säkra nätverk? Är man säker när man befinner sig ute på annan plats? Eller till och med på kontoret bakom de skyddade murarna? Vågar man koppla upp sig vart som helst? Riskerar vi att läcka värdefull information? Och hur skyddar vi oss utanför murarna? Det ska vi ta och prata om nu. WPA3 är någonting som kommer samtidigt som Wi-Fi 6. Idag befinner vi oss på någonting som heter WPA2. Och vad skiljer de här då åt? Jo, att med WPA3 så får du per automatik krypterad data när du är uppkopplad mot nätet. Så idag riskerar du att möjligtvis läcka data om du inte sitter uppe på en säker länk, en krypterad länk mot företaget. Du kanske, det är någon som kan koppla in sig och ta datan, för att idag är den helt öppen. Det är inte så svårt, så vi använder mycket andra medel idag, exempelvis en clearpass-lösning som du har i Aruba. Och det blir jätteviktigt att tänka på att nu får vi ett extra stöd. Vi får ett extra stöd av WPA3 att all data är krypterad. Men det räcker inte. Som tidigare talare nämnde, det finns mediokra och det finns bättre hackers idag. Vi måste tänka på att säkra upp oss rejält. Och då en WPA3-lösning som kommer för allt och alla kostnadsfritt, för det är det som blir standard. Det ihop med en clearpass-lösning som ger då rätt behörighet till bring your own devices-klienter. För clearpass fungerar på det viset att du kopplar upp dig mot företaget eller du plockar med dig en padda och du gör besök hos någon som har en clearpass. Den gör en sökning igenom devicen. Finns det någonting skadligt? Finns det någonting som inte vi bör släppa in? Och sen ger den dig en behörighet. Är du en gäst kanske du inte har så mycket behörighet. Om jag befinner mig på kontoret på Techdata så kanske jag har mer behörighet. Och det här ute på fält i kombination med säkrade linjer gör att man kan känna sig ganska säker. Men man får aldrig släppa garden och tro att vi är helt säkra. Det är livsfarligt. Och så där, lite heta grejer att prata om med just Aruba. Det finns någonting som heter Meridian, Aruba Meridian. Och det inom parentes beacon och app. Vad betyder det här? Jo, Meridian är en lösning tillsammans med beacons, små puckar, Bluetooth-puckar som man sätter upp med en förskapad app som då, jag ska dra ett exempel för er för att gör det tydligt vad det här innebär. Det finns en, bland annat en väldigt stor arena i USA som gick 100% ut med Aruba och körde en Meridian-lösning över hela arenan. Och det som händer är att när du kör bilen till arena, du ställer den på parkeringen, du tar upp din app. Hur enkelt som helst känner den av vart du är. Markera, här är bilen. Du går in på arenan med hjälp av appen där det står här är det minst kö, här befinner det sig flest människor, här är det mindre människor. Den visar dig raka vägen till din plats, hur du ska gå. Den visar kortast kö i pausen där du ska beställa korven. Du kan till och med få den utlämnad på platsen du befinner dig för att du hela tiden är uppkopplad mot Meridian-lösningen, den här Bluetooth-lösningen, puckarna som är placerade runt om. De visar var du befinner dig. Och det här är riktigt häftigt. Vi i Sverige har inte kommit så långt med det här. Jag vet faktiskt inte om vi har mer än en handfull sådana lösningar runt om i Sverige. Men jag tror att när vi väl inser vad som går att göra med den här typen av lösning så kommer det explosionsartat att hända saker. Det här är ingenting som måste ske eller kanske nödvändigt. Men riktigt häftigt och för vissa så tror jag att det kan vara en riktig game changer. Aruba OS 8 ska endast nämna att det är vårt nya OS som gör att vi klusterna skapar kluster, de är redundanta och framförallt så har du inga broadcastproblem längre. Och det är därför jag väljer att ta upp Aruba OS 8. Broadcastproblemen hoppas vi och tror och med ganska stor säkerhet bortblåsta. Inte i alla lägen, vi kan aldrig garantera, men det är därför jag väljer att ta upp det. Du slipper fundera på broadcastproblemen med Aruba OS 8. Och sen, sist men inte minst, ClearPass Entry-licens.
En ClearPass-lösning kan vara ganska stor, kan kosta ganska mycket pengar, beroende på vad man tycker är mycket såklart. Men vi har kommit fram till att skala ner på ClearPass-lösningen med en ClearPass Entry-licens. Skillnaden där är att den OnGuard-lösningen som följer med i standardpaketet, den är bortplockad. OnGuard innebär att det finns en applikation på klienten som går igenom data, går igenom klienten och söker igenom efter skadlig data eller program som inte bör vara där. Den funktionen är bortplockad. Det går att köpa till i efterhand om man skulle känna att ClearPass Entry inte riktigt räcker till. Men i övrigt så är alla andra funktioner med i ClearPass Entry. Och den kostar en tredjedel av priset på en full ClearPass idag. Så har man haft det i åtanke att titta på en ClearPass så kan man definitivt titta på en ClearPass Entry-licens. Om det skulle vara så att man känner att det är lite kostnadshäftigt. Och det var väl egentligen allt från mig. Och då vill jag tacka från TechData och Arubas vägnar. Så ska jag lämna över ordet. Så, ska vi tacka våra två tidigare talare, både Anton och Johan, så väldigt mycket för att ha gett oss en insikt i vad det finns för verktyg för att kunna hantera komplexa frågeställningar som GDPR. Men också andra komplexa frågeställningar som man kan ha när det gäller tillgänglighet av nätverk, säkerhet av nätverk och liknande. Med detta så skulle jag vilja tacka så väldigt mycket för att ni har kommit hit och varit med på vår presentation. Men jag skulle också vilja öppna upp för lite frågor. Så ställ gärna frågorna via chattfunktionen eller QA-funktionen i mjukvaran. Så har vi jag, Johan och Anton här som ska försöka besvara era frågor. Och då hade vi fått någon fråga. Ja, Magnus, jag tänker exakt. Det finns ju flera leverantörer som levererar den här typen av lösningar. Varför ska man välja just Exalt? Jag tror den huvudsakliga anledningen till varför man ska välja Exalt är för att våra medarbetare har grundlig kompetens men också har gjort väldigt mycket liknande projekt och installeringar tidigare. Vilket gör att man får någon som inte behöver gissa sig fram till hur man ska installera eller hur man ska avhjälpa problemen. Man får någon som varit med under väldigt lång tid som inte är junior som kommer ut och avhjälper problemet. Och gör det på ett väldigt kostnadseffektivt sätt också. Johan, ja? Du pratade en del om analytics. Ja. Och blir intresserad av det. Vad är det för typ av information du kan få här? Ja, alltså det är ju huvudsakligen två typer. Det är ju en viss analytics som hjälper dig att förbättra din tjänst. Så till exempel, man kan upptäcka om loginförsök har misslyckats i någon större utsträckning. Och hur mycket data har laddats ner och så vidare och upptäcka om man måste dimensionera upp sin backhaul. Det är den ena sidan, alltså rent ur systemperspektiv. Sen så har du ju då använt det som man är intresserad av egentligen för att kunna göra väldigt målinriktad marknadsföring. Det är att veta mer om användarna. Och då får man ju in precis den informationen som man frågar efter. Så till exempel då om man loggar in med e-mail så får man ju den informationen. Om man loggar in med ett engångslösenord via sin mobiltelefon så får man ett sms. Då kan man använda det sen om användaren har godkänt det för att marknadsföra sig efteråt. De två metoderna är bra ur en annan synvinkel också, rent säkerhetsmässigt. För där får man ju en väldigt tydlig bekräftelse på exakt vem användaren är. De är ju verifierade, de användarna. Sen kan man ha också saker som surveys. Man kan i utbyte mot free wifi så kan man ställa 5 frågor till användaren och få mer information på det sättet. Så det beror helt på vad man använder för loginmetoder. Använder man Facebook-login så får man den publika profilen där man får veta e-mail och lite sådana saker också via den biten.
Johan, jag vet att det finns en frågeställning som väldigt många ställer kring det här med säkerheten kring TLS och så vidare. Har du en möjlighet till att berätta lite mer om det? Ja, alltså jag säger precis som Anton. I säkerhetsbranschen ska man aldrig säga det är säkert. För då kan man vara säker på att någon gång i framtiden så kommer man få fel. Och det är klart att en viss kritik mot EAPT-TLS som jag gick igenom finns. Nämligen det att det finns en viss risk, men då är det inte en medioker hacker utan då är det en väldig expert hacker. Så det är lite långsökt. Men det finns en viss risk för en man in the middle attack. Att man kan låtsas på något sätt vara den där servern som man ska logga in sig på. För man har bara certifikat i servern, man har inte det i klienten. Och det man kan lösa då, det är att använda istället något som heter EAPT-TLS. Som många vill undvika eftersom det kan vara lite jobbigt att provisionera varje device med ett unikt certifikat. Men den möjligheten finns. Vi använder det ju till exempel för er som har Telia och flyger automatiskt på Telias wifi-nät när ni har wifi-påslaget. Den använder ju då något som man kallar för SIM-autentisering där man använder det unika certifikatet eller profilen för mobiltelefonen för att logga in. Och då är det certifikat från två håll och då är det, jag ska aldrig säga omöjligt, men det är extremt svårt. Det är lika säkert som vilket mobilnät som helst i det läget. Och det finns också då möjligheter att provisionera sådana certifikat på andra sätt. Man kan ladda ner det via en app eller liknande. Så att man behöver inte ha ett mobildevice för det, utan det kan vara en padda som bara har wifi också till exempel. Tack så mycket för det. Ja, Anton. Superintressant presentation och vi kan ju läsa och höra mycket om wifi 6. Och jag undrar ju vilka enheter kan jag idag köpa och verkligen få levererat till mig? Ja, framförallt då så vill jag understryka att de produkter, hårdvara idag, som är anpassade för Wi-Fi 6 AX då, de fungerar ju lika bra och är kompatibla med AC. Den standarden vi fortfarande går på. För man får inte glömma bort, även om man vill göra en uppdatering och köpa in hårdvara eller anpassa mjukvara för vår nya Wi-Fi-standard, så måste man ha i åtanke att vi har inte kommit dit än. Det lanseras senare i år. Men det som vi har från Aruba nu, det är ju framförallt de här nya accesspunkterna som är mycket vassare, de är starkare, du kan vara fler klienter på dem samtidigt och förvänta dig väldigt bra prestanda. Så jag understryker att det finns inget Wi-Fi 6 idag, det är på väg, men framförallt så är det de grejerna man ska titta på om man vill ha lite mer kraftfull hårdvara. Så det är det vi har idag. Tack för det! Med detta så vill vi tacka så väldigt mycket för alla era frågor och så vill tacka även Johan och Anton för er tid. Så tänkte vi släppa er 5 minuter före schemat. Tack så mycket för er tid. Tack så mycket.